23-19. Gran 16. 18. Gran 16. 18. 20. Jag går själv lägger i många kvar. Jag är långt i Hette. Men jag är i den bjudslottet. Det låg en små vinter. Jaså. Och kallt, det var ju så kallt och den vintern så jävlar i mig själv. Det var ju så var jag på 39-40. Ja. Så det var ju en jävla vinter. Jag höll ju som där 40-50 grader. Det var då det var den törrekordet. Det var 53 grader när Hilmar var ute och stod efter på morgonen. Och då provade frusesång. Jag sa till Hilmar, det är ju 60. Men vi har åren inne. Ja. Och då sa jag att en Hilmar, det var en Richard. Ja. Han körde där jag högg nöjerskåndare där på Gambobälje. Var det Richard Sjödin? Va? Var det Richard Sjödin? Ja. Då sa jag att nu jävlar i min själ är det en chans att vi sätter iväg hin. Jag sa fan, det blir någon sjukhjälse. Vi får ju flyt i håll. Ja, fan. Och då, han vill älska följande i stånden. Då jag sa, där finns ingen häst i det här inne. Då är det bara dimma där så här, det fick jag till hästen. Jag har aldrig, och då var det norsken ena som var där och högg. Och han bor ute i den kyla. Men så är det verkligen klokt. Han har fett i trä och det vart bärsmur här. ja, det var... Och han följde nog i Borim och Stärna såg vi där vi med. Han for åt Norge. Ja. Människor som skulle vara i skogen på den tiden, de fick slita någonting alldeles helt. För att det var verkligen, det var hårt, det kan man säga.